Hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Elmer Fruit. Och idag hade jag bara tänkt att vlogga. Wow, fan! Vad är det här? Kan jag släppa? Fan, jag kan inte släppa kameran. Släpp kameran. Det verkar inte gå. Får väl leva så här då. Man ska aldrig ta upp saker för hårt. Man ska... Oops. Ja, ja. Det var väl en ball på slottet. Oh, jädrar. Vad är det där? Det där ser inte bra ut. Hon har tagit mitt husdjur. Ett lejon. Död. Nu ska vi se här. Jag tror jag fick henne. Ha! Vilken döing. Ah, en piska. En mördare bara. Shama, ha, ha, wa, shama, ha, ha. En Eve med en shotgun. Det farligaste som finns. Shit. Den märkte mig. Shit. Shit, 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 shit. Ja, jag bara är väl en ball på slottet. Wow!